Vi ska alltså åka båt till Grekland från här. Vi gjorde det klockan 9. Vi gjorde det inte klockan 9. Vi är dåliga på att vara här klockan 9. Äntligen. Om du skulle välja ett adjektiv att beskriva huset framför dig med, vad skulle det vara? Epic. Kommer lämna här klockan 18 och så kommer vi komma fram 17.30. Ja, eller så bara kliver in dig som berättar om det. Ja, det är sant. Det är ganska coolt. Klockan är just nu 18. Och just as Marty McFly. Det klockan blir sund i 17.30. Vi gick från att åka 18, komma hem 17.30 till att åka 18, åka i 2 timmar och komma fram 19.30. Så då är vi hemma igen och håller på att packa, göra oss i ordning. För detta är nämligen sista dagen, eller sista kvällen som vi spenderar här nere. Imorgon klockan 9.30 går flyget och det är en bra bit bilresa dit, så om man ska baka in lite marginaler och så kommer vi behöva lämna redan vid 2 i natt och köra mot huvudstaden Tirana. Och ja, det är lite melankoliskt. Det är så jävla gött att kunna sitta ute på en altan och bara vara i t-shirt, höra vågorna slå och allt så här va. Men allt har sitt slut och jag är ganska taggad på att komma hem till Sverige också vid det här laget. Så, without further ado, prenumerera för mera, så ses i nästa avsnitt. Ja, det tycker jag göra. Hej då!